fantasy. The Teddy Bella here to play. På er och välkomna till del 3 av 7 här på den här Halloween-veckan på min kanal. Så det första jag har gjort här är bara att täcka över mina ögonbryn med limstift, vax och sen en puder foundation. Men jag rekommenderar att inte gå över med vaxet för att det blir ganska kletigt sen, märkte jag. Så ta bara limstiftet. Sen gå in med concealer och försöka täcka det här och lyckas ganska bra. Men sen så börjar det här vaxet att kleta ut sig sen jag går över med det svarta som jag ska ha sen i lite ovanför globlinjen. Och det är det som kletar ut det här vaxet sen. Så att gör bara med limstift. Nu går jag in med en inte helt kritvit men en lite så här grå, dassig, lite smutsvit ansiktsfärg. Och det lägger jag över hela ansiktet. Och när man kommer till ögonbrynen så chilla med livet lite grann. För att där gäller det bara att badda lite i och med att vi hade det här vaxet på. Och om jag hade svept över med penseln så hade det kletat ut. Så att badda bara på ögonbrynen om du använder ett sånt här vax. Därefter så går jag in med en väldigt kalltonad bronzer och jag vill att mina kinder skulle vara väldigt utåtstickande för det har Annabelle-dockan och så det var det jag gick efter. Jag ville att mina kinder skulle vara väldigt utåtstickande så att här så skulpterar jag mitt ansikte utifrån det. Och här så blandar man den här bronzen uppåt, alltså inte inåt mot det här munområdet utan uppåt mot ögonen och utåt mot käkbenen och så. Så att det ska liksom vara en väldigt stor kontrast där, då blir kinderna väldigt utstickande om man inte blandar in de här. Och här så gör jag som så att jag gör lite skarpare kanter och blandar också detta uppåt för att inte komma in i det här munområdet. Men jag blandar det här uppåt och det här gör så att kinderna blir ännu lite mer utåtstickande. Och sen så försöker jag göra mitt ansikte lite rundare genom att ta den här bronzen och lägga den på mina käkben för att de ska skuggas och sjunka inåt. Sen gör jag samma sak under kindbenen som jag gjorde här jämte näsan. Jag gör liksom ett streck och blandar det här uppåt. Sen gör jag det här ovanför kinden också för att kinden ska bli ännu lite mer utåtstickande. Det här blir nästan som att man gör en cirkel runt kindets äppel. Men när man gör det här så ser det verkligen ut som att kinden verkligen så här nästan poppar ut ur ansiktet. Sedan så går jag in med en svart ansiktsfärg. Den här är väldigt krämig och den här lägger jag lite ovanför min globlinje och sen här blandar jag den här uppåt. Sedan slår jag en ögonskugga och lägger den här på samma ställe som jag la den här krämfärgen. Men jag liksom sätter det här med puder. Och det här drar jag även ner på näsan för att göra den smalare och väldigt så här docklik. Sen så gör jag ett par ögonbryn och Annabelles ögonbryn är väldigt smala och går liksom som en båge. Det är nästan ingen arch överhuvudtaget utan de går bara som en helt vanlig båge. Och det här lägger jag med den svarta ansiktsfärgen. Sedan så kände jag att det svarta inte var tillräckligt högt uppdraget så då tog jag bara lite mer svart ögonskugga och la det här på det stället som vi la det innan. Sedan så gick jag in med en helt kritvit ansiktsfärg och den här är verkligen helt kritvit till skillnad från den som vi la i hela ansiktet. Och den här lägger jag under nedre fransraden för att göra ögat lite större. Thank you.
Jag fyller även i ögonlocken upp till det här svarta som vi la lite ovanför glovlinjen och gör liksom en skarp linje där. Därefter står jag den här svarta ögonfärgningen och lägger den här precis utanför det vita för att det ska se ut som att jag har ett mycket större, ett nytt öga helt enkelt. Och sen målar jag ögonfransar i kanten av detta. Sedan så gör jag precis samma sak på ovanför mitt öga. Så nu tar jag helt vanliga svarta ögonfransar och lägger det här på det där strecket som har skapats mellan det svarta och det vita. Sen så kände jag att jag ville dra ihop den nedre och den övre fransraden och det gjorde jag med den svarta ansiktsfärgen och sen så gjorde jag ögonfransar där på kanten också. Jag vill även kontura min näsa ännu lite mer. Jag vill att tippen på näsan skulle peka lite uppåt. Så det är vad jag gör nu. Och sen så lägger jag rouge precis på äpplena av mina kinder. Och det gör jag bara i en liten, liten koncentrerad cirkel. Nu dog min kamera. Men det jag gjorde nu var att jag målade läppstift på mina läppar. Och drog ut det väldigt mycket i kanterna som ni ser här. Sen så vill jag ha ännu lite mer av det här flinet och då la jag en skuggning precis där jag brukar ha mina såna här veck när jag ler. Sen så gick jag apeshit över hela ansiktet och contourade lite mer men speciellt under min läpp. Annabelle-dockan är ju lite sprucken på hakan, på ena kinden och på näsan. Så det var det jag gjorde här och det använde jag en helt vanlig flytande svart eyeliner till. Nu så gick jag apeshits en gång till och kontrollerade allting med en svart ögonskugga. För jag ville att allting skulle vara lite kallare. För jag kände att den här bronsen gjorde att allting blev lite varmare. Och så det jag gjorde nu var helt enkelt att bara ta en helt vanlig svart ögonskugga. Och gå helt och hållet apeshits på min kontor. Nu smällde jag bara på med den här peruken och försökte få den att likna Annabelles hår så mycket som möjligt. Och sen så är det bara att se lite creepy ut. Tack så hemskt mycket för att ni tittar på den här videon och vi ses imorgon med ännu mer roligheter nu inför Halloween. Tack så hemskt mycket för att ni tittat återigen och ha det så jättebra tills nästa video. Puss!